Vad hemskt att titta på rådor på. Men den där hunden vill jag ha kvar. Jag vill ha den hunden kvar, ja. Hör du det? Jag vill ju behålla en. Jag vill ju springa med katterna nu då. Det där är min bostad på. Du ser ju sängkläderna. Det står vi ju. Hej! Hej!